Ida Ingemarsdotter, 25 i snöyran. Var det lika plågsamt där ute som det stod ut på TV? Jag tyckte väl klassiska kändes för min del väldigt bra. Sen var det kanske att jag gick med där framme bara för att prova. Det kanske blev lite tunga ben till skaten. Och sen på skaten så var det en italienska som tyckte det var dags med att prova snön. Så att hon klippte mig så att jag for i backen. Ja, vilken italienska då? Ja, jag kollade inte. De ser ganska likadana ut i sina vita dräkter. Men hur gick det till när hon klippte det som du säger? Nej, men vi står bredvid varandra ut för en backe och hon tar ett skateskär och avtrycker framme på brättet på mina skidor. Och när någon trycker till där när du står liksom i fartställning så... Då är det som att skidorna far iväg och man själv är liksom kvar med kroppen. Och du kraschade ordentligt? Ja, staven rök. Det var ingen bra dag på jobbet det här alltså? Nej, det har väl inte varit en bra helg på jobbet det här. Men utifrån förutsättningarna de sista dagarna så måste vi ändå säga att jag tycker att jag har hållit ihop det ganska bra. Hur menar du då förutsättningarna? Nej, men hur det har känts och så. Du jagade ju kapp den där italienskan och sa till henne hur hon uppförde sig. Nej, jag gjorde inte. Tyckte väl inte att jag hade tid att göra det. Jag kanske får ta den här efteråt i mixade zonen. Men det var inget... Det var klumpigt gjort av henne, eller? Ja, men det blir ofta lite så här när vi tjejer kör. Det blir lite stimmigt och många är ganska heta i humöret, så då kan det bli ganska... Du, nu är det Kanada som väntar nästa. Vad känner du inför det? Först några dagar hemma? Jag vet inte, när åker ni över exakt? På torsdag. Ja. Vad känner du inför Kanada-äventyret? Ja, det är 8 tävlingar kvar på världscupsäsongen. Jag har kört alla utom 3. Det är bara att samla ihop sig och försöka göra jävligt bra tävlingar där borta. Det känns som att många distanser där passar mig. Vi vet att banorna i Canmore är tuffa. Det gäller att åka väldigt bra på sprintarna och de här kortare loppen som är på östsidan innan. Ja, och sen får vi väl se då om det är sånt här väder eller om vi får sol eller regn eller om det är någon snö eller om det är rullskidor. Ja. Du, till sist, än en gång, jag tror Johan börjar rycka loss lite grann efter 90 sekunders åkning och så vidare. Det är inte speciellt kul att kolla på för oss som står på sidan av den här gäller dramatiken just nu i den här världsgruppen. Nej, det är ju inte så att ni kan stå och sola er heller. Nej, men jag kan väl säga så här, jag har väl aldrig sett Johan så mycket på en masterstartstävling i år som jag har gjort i år. Så att det var väl lite positivt, men absolut, det är bara att... säga att som norskarna kör och som de kör som laget, de är var de 5-6 stycken där uppe i topp 10 och de kliver ut på banan som en armé och de arbetar som en armé och det betalar sig.